Denna föreläsning kommer till att handla om brännskador. Brännskador är vanliga och vi ska försöka lära oss hur vi korrekt tar hand om en brännskada och därmed också rädda liv. Mitt namn är Henry Svensson och jag jobbar som överläkare inom plastikkirurgin i Malmö. Brännskador är således mycket vanliga och ni kommer till att träffa på dem på akutmottagningarna. Och det är många som kan behandlas konservativt, men många måste också opereras. Det är faktiskt fler som dör i eldsvådor innan de kommer till sjukhus än de som dör till följd av brännskada. Där brännskadan är huvuddiagnos. Det är ungefär 20 om året. Det är en sjunkande incidens av brännskador och det beror på prevention. Det är brandvarnare, brandfiltar, brandsläckare, sprinklersystem på arbetsplatser, elsäkerhet och en säkrare arbetsmiljö rent allmänt. Och det är även andra faktorer som spelar in. Det är en förbättrad överlevnad över tid och även om denna grafen bara sträcker sig fram till 2003 så ser vi en sjunkande tendens och den tendensen har sjunkit ytterligare under de senaste 10-årsperioden. Så om man ser till antalet dödsfall per miljon så är vi nere ungefär 2 och med 10 miljoner invånare i Sverige så är det just 20 som årligen så att säga går bort med huvuddiagnos brännskada. Vad beror då den förbättrade överlevnaden på? Ja, det är ett förbättrat primärt omhändertagande, det är en förbättrad intensivvård, den rationella användningen av antibiotika och en tidig excision vid djup brännskada. Och naturligtvis så ökar kunnandet och erfarenheten över tid. Skadeorsaker, då har vi två som dominerar. Den ena är kontakt med hett ämne eller föremål och själva verket är detta mest varmt vatten. Och sen är det då eldbrännskadorna. Dessa två utgör tillsammans 80%. Och sen är det elektrisk ström, explosiv vara, frätande ämne, strålning är betydligt mindre frekvent förekommande. Åldersfördelningen ser vi här. Och med åldern här och antalet här. Och ni ser här redan från början att det är de små barnen som drabbas. Och sen är det en liten puckel i den yrkesverksamma åldern här. Och de svarta staplarna är pojkar och de gråa är flickor. Och det betyder att detta är en överrepresentation bland pojkarna. Kanske är de små killarna lite vildare än flickorna och kanske utsätter sig så att män i yrkesverksam ålder för lite större risker än vad kvinnor gör. Men antagligen kommer detta till att jämna ut sig med tiden. Här har vi de vanliga skademekanismerna vad det gäller de små barnen. De får något hett över sig när de kryper här vid spisen. De kan också dra ner en kastrull. Många föräldrar sitter och dricker te med barnen i knät. Och så har vi den här farliga sladden till kaffekokaren som barnet får tag i. Och så river barnet ner vattenbehållaren. Och då får man den typiska brännskadan. Som i engelsk litteratur kallas för teapot syndrom. Man får dock vara väldigt försiktig i det här läget. Det är en potentiellt livshotande skada detta. Om det är på det viset att vattnet kommer ner i luftvägarna. Vilket det gjorde hos denna flicka. Antagligen har hon stått precis under spisen och kanske gapat när vattnet har kommit. Och hon har fått in hett vatten i luftvägarna. Och på denna bilden ser vi att brännskadan kommer att engagera hakpartiet och det kom in i munnen här. Det gick ner i svalget och gav upphov till en termisk epiglottit. Ni ser att epiglottis här är lika tjock som den tuben som vi lyckades få ner. Och i den här åldern ska epiglottis vara lövtunn. Den yttre brännskadan var mycket vad man säger, diskret. Den läkte helt av sig själv. Och gav bara upphov till minimal ärrbildning som vi ser här. Så att den yttre brännskadan var helt ofarlig men livet hotades utav den intraorala skadan. Mm. Vi ska då gå in i akutrummet och se hur man korrekt ska ta hand om en brännskadepatient. Det finns två stycken koncept i detta. Det är något som heter ABLS som är en liten variant av ATLS.
Men jag kommer till att hålla mig kring ABCDE-konceptet när vi kommer lite längre fram i föreläsningen. Första frågan är om vi ska bedriva aktiv vård eller bara palliation. Och då finns det någonting som heter BOSCORE, och det är procent djup skada plus ålder. Om det överstiger 100 enligt den ursprungliga BOSCOREn så är prognosen för patienten väldigt dålig. Och man hamnar ibland i situationer med perifera amputationer och allvarliga skador till exempel på händer och i ansikte. Och att detta ger en dålig livskvalitet. Så man får göra ett aktivt val där i början. Dock är det så att allting blir bättre och bättre, och den ursprungliga BOSCOREn på 100 som gräns får vi nog höja till 110. Och det finns även publikationer som indikerar att man skulle kunna gå till 120. Det som är allvarligt är också om det är en samtidig inhalationsbrännskada. Och om det finns en samtidig inhalationsbrännskada så är det så att den skadan adderar 17 enheter till detta. Vi bestämmer oss för att bedriva aktiv vård. Denna patienten har en god chans att överleva. Och då gäller det att som en av de första åtgärderna kyla brännskadan. Det sänker temperaturen i skadeområdet och det minskar skadedjupet. Och framförallt gäller detta 15-20 minuter i början. Kylningen har också en smärtlindrande effekt. Man får dock inte se till att patienten blir hypoterm, för då får man en perifer vasokonstriktion och då kan det förvärra skadan. Så man ska kyla med måtta och omdöme. Svalt vatten i handdusch till exempel. Smärtlindring. Brännskador är oerhört smärtsamma, inte minst de ytliga. Och man får alltså vara ganska aktiv i sin smärtlindring med morfin intravenöst, det är standard. Till barn kan man också ha paracetamol som bas. Men nu ska vi bedöma brännskadan, och då är det två saker som ska bedömas. Det är utbredningen, och det sker enligt nya regeln som vi strax ska se. Och det är djupet, är det en djup eller ytlig brännskada. Och där kan, vad man ska säga, mekanismen ge en viss vägledning. Om det är lite varmt vatten som har kanske stått ett tag, är det inte så farligt. Är det däremot eld, är det ju alltid djupt eftersom eld är 1000 grader. Och här ser vi en bild på den så kallade nya regeln. Där det är så att thorax framsida respektive baksida är vardera 18. Armarna är vardera 9, benen är vardera 18 och huvudhalsområdet 9. Perineum, vad man ska säga, ger den sista procenten så att det blir 100. Barn, det finns olika vad man säger, åldersskalor för detta, men rent allmänt gäller ju att barnet har ett stort huvud och barnet har små ben. När det gäller bedömning av djupet så får vi rekapitulera hudens anatomi lite grann. Här har vi epidermis och här har vi då dermisskiktet, och i dermisskiktet så finns det organeller av epitelial typ. Vi har här svettkörtlarna, här har vi hårfolliken och här har vi talgkörtlarna. Och då är det på det sättet att den första gradens skada kallas för ytlig epidermal skada. Det gäller bara alltså epidermis, och det är bara rodnad. Men kommer man ner sen i dermis, då så talar vi om andra graden. Och andra graden kan vara ytlig delhud och den kan vara en djup delhud. Och är det så att skadan har drabbat hela dermis tjocklek, då talar man om tredje graden, det vill säga en fullhudsskada. Sen kan man tala om fjärde graden också, om de djupare strukturerna också är engagerade. Men det brukar man inte vad man säger, använda så mycket, utan det första, andra och tredje graden. Så klassifikationen är en ytlig epidermal skada, det är bara rodnad utan sår, det är första graden. Ytlig delhud är en ytlig andra graden, och den epitelialiserar spontant av sig själv genom de epiteliala elementen.
Den djupa delhuden, den är djupa andra graden, den ska transplanteras för den läker inte av sig själv. Och en fullhudsskada, det vill säga tredje gradens skada, den ska alltid transplanteras för den kan inte läka spontant. Här ska vi lite bildpresentation på hur det kan se ut. Det var första graden var bara rodnad och det ser det här att det är en liten vad man ska säga kapillär dilatation som ger en rodnad i huden. Det är precis som att man legat i ett solarium lite grann för länge och så blir man lite röd i huden. Och den som sagt gör man ingenting åt. Andra graden karaktäriseras då att man har så att säga, fått en skada in i dermis men bibehållande utav de epiteliala elementen så att läkning kan ske. Här ser vi den kliniska bilden. Ibland är det så att blåsorna är intakta. Det tyder på lite ytligare skada. Men många gånger är det så att blåsorna är spruckna och då ser det ut på detta sättet. Och slutligen tredje graden. Det är den svarta nekrosen som ni ser här. Hela huden är bränd. Och så ser det ut på detta sättet. Det är alltså en total kan man säga, koagulering av hela dermisskiktet och dess olika komponenter. Sammanfattningsvis är det alltså viktigt att förstå mekanismen bakom skadan. Att kunna ange skadans utbredning i procent av kroppsytan. Och att också kunna klassificera skadan som en första graden, andra graden, tredje gradens skada. För det har betydelse för den kommande handläggningen.